Hej YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Det är dags för en ny video här som jag såg på Cyphers kanal. Vi kommer köra en Bygga 90s-tävling där vi har tre stycken grupper med 14 personer. Där en kommer vinna varje grupp och sen kommer vi köra en final med tre personer. Det handlar alltså om att bygga 90s snabbast. Så man kommer möta, vi kommer spela en och en. Så ska man bygga 90s upp här, ända upp och klicka på en knapp. Och vi kommer köra det här med 40-45 personer typ. Så att om ni tycker den här videon blir rolig och ni vill se fler videos eller ni vill vara med och spela en Bygga 90s-tävling, så kommentera under och tumma upp videon direkt. Vill ni ha fler 90s-tävlingar och ni tycker den här är rolig, tumma upp videon. Innan vi drar igång, klicka också på prenumerera där nere och klicka på ringklockan, så ska vi köra in i videon nu. Vet ni hur det funkar? Bygga 90s, ni ska komma upp snabbast möjliga sätt och klicka på knappen. Sen gå en vidare, okej? Okay? Bra, mitt spel. Ja, det är NVN. NVN, ja, japp. Vi kör nu. Är ni redo? Då kommer jag förlora. Nu kör vi. Nu kommer countdown. Nu kör vi YouTube. Första. Nexo mot Flexankan. Och jävlar, vem är svettigast? Nej, Flexankan gjorde bort sig där lite. Nexo är riktigt jävla svettig. Det droppar svett om han. Han kör Infinite nästan. Nej, det gjorde han inte. Oj. Oj, han gjorde bort sig. Ankan är i kapp. Nexo, ej, jo, Ankan ligger upp. Det blir tight första här nu. Ankan leder, Nexo tvåa. Ni måste klicka på knappen. Nej, ni har kommit för långt. Nej. Snyggt, Ankan är vidare till nästa hit. Ankan, du kan bara springa iväg och ställa dig. Nexo, du kan lämna matchen, okej? Okay? Nu måste vi vara tysta, nu kör vi. Är ni redo? Keppi mot André, YouTube. Keppi är riktigt svettig, det är bara att droppa om han, okej? Okay? Så att, nu kör vi. Countdown, runda två. Keppi mot André, let's go. Snabbast upp och sen klicka på knappen. Keppi är riktigt svettig. Oh, yeah. Jävla, André är nästan i kapp då. Oj, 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 ni får kommentera vem ni tror vinner sen. Keppi är så himla snabb. Keppi, han kör Infinite, ja han. Åh jävla, André har fastnat. Nej, André och Keppi uppe. Han har fastnat under. Boom! Keppi vinner runda nummer två. Vi får skynda oss nu. All right, Flipprex och Keve. Åh jävlar, okej. Okay. Flipprex, du är rätt svettig du med alltså. Keve bygger på bra. Nu ska vi se. Åh jävlar, det är jämnt som fan alltså. Ni är nästan uppe. Fan, du är duktig Flipprex alltså. Åh, vad det är tajt. Nej! Åh! Ah, Keve. Åh, vad nära det var Flipprex. Shit! Let's go! Åh jävlar. Det är tight. Oj oj oj. Det där var inga 90s Jeppe. Alla har fastnat. Nu bygger han 90s. Han glömmer golv dock. Ja, jag kan inte göra det. Man måste komma upp snabbast i alla fall. Ja, men då är det jättelätt när jag ska. Nej, det är inte. Där, all right. Alle, du får lämna servern kompis. Bra jobbat. Amandis tar ledningen tror jag. Det är jämnt. Kom igen Amandis. Oh, det är jämnt YouTube streamen. Amandis leder. Oh, Amandis. Oj oj oj, nu tappar du fart. Oh, det är, alltså man ska bygga riktigt långt upp alltså. Oh, det är jämnt nu. Vem kommer ta hem det? Amandis eller? Vad nära Amandis, grattis. Snyggt, Tiger, du kan lämna servern. Bra jobbat. Den som vinner det här är sista som går vidare till nästa runda, all right? Begin countdown. Kom igen. Åh jävlar. Endergamer, Wizards, Bogren, YouTube, kommentera vem ni tror vinner. Melina kommer inte vinna. Vad händer, det är så kalla. Melina, det där är inga 90s. Melina, du ska bygga uppåt. Kom igen. Kom igen. Oh, vad det är jämnt. Oh, jävlar vad jämnt det är. Oh, snyggt. Oh, det var nära Wizards. Det var riktigt nära. Jag har inte spelat på typ 3 månader alltså. Melina, du kommer i alla fall 5 våningar upp. Kung är du. All right. Wizards och Melina kan lämna servern. Så ska vi köra nästa runda. Kan ni ställa er på... Det här är nästan... Det här är semifinal. Finalen så kommer vi köra topp
tre mot varandra. Vi har Keppi mot Flexankan, Kevin mot Bogren, Jeppen mot Amandis. Så jag kommer flyga upp och starta. YouTube, kommentera vem ni tror vinner. Jag tror Keppis vinner. Men fast jag hejar på Amandis. Okej, ska vi köra då? Lugn nu, japp. Vänta. Japp, är ni redo? Flexankan mot Keppi. Begin countdown, semifinal av runda ett. Nu är det cranka, nu får ni cranka. Oh, crank, oj, oj, oj. Keppi tar ledningen, YouTube, streamen. Keppi tar ledningen, Flexankan gör väldigt konstiga 90s. Keppi är svettig alltså, jag tror på Keppi alltså. Han gör infinite 90s, han är svinsvettig. Det är lukt, känner ni lukten, YouTube? Keppi vidare till finalen i runda ett. Åh, han dabbade också! Såg ni dabben? Ja, det är bra, ja, det är bra. Han dabbade YouTube, var det bästa jag sett. Jag kommer möta Amandis, hon är asvett. Keve tar ledningen, tror jag. Bogren är precis efter. Uff, Keve. Ja, det är jämnt är det. Gör du vänster nu, Keve, alltså? Du kör vänster, alltså. Uff. Jag är alltid vänster. Bogren tar ledningen. Åh! Åh, du failade där, Kevin. Du hade snabba speed alltså. Uff, Amandis och King Jeppen, nu kör vi. Ändrar tjejen med i runda ett. Uff, King Jeppen är lite före Amandis, nu måste du skynda på. Tänk på kebabrulle. Nej, inte bygga kebabrulle sa jag, inte bygga tak, hallå eller. Kom igen, Amandis. Oh, Amandis har tagit ledningen. Oh, kom igen Amandis. Förlåt Jeppen att jag inte hejar på dig, kompis. Ja, det är lätt, det är lätt. Åh, oh! Oh, vad nära det var. Det var en riktigt bra spelat, Jeppen. All right, final runda ett mellan Keppi, Bogren och Amandis. Du får respawna Amandis, tror jag. All right, finalen i runda ett. Keppi, Bogren, Amandis. Vem hejar ni på? Kommentera. Så kör vi. Oh, det här är lite spännande. Är ni nervösa? Åh, svinnervös. Är du det? Nu kör vi. Shoutout. Amandis, vad gör du? Kom igen, Bogren, Keppi, Amandis, Keppi tar ledningen. Jag kände på mig att Keppi kommer vinna alltså. Men Bogren hänger på alltså. Han hänger på, Bogren. Oh, det är så nära. Dabba, Keppi, nej, dabba inte Keppi. Nej, oh, nej. Nej, du var, Bogren, du var så nära. All right, Keppi är vidare till final. Vi hoppar över till runda nummer två. YouTube, runda nummer två. Jag tror att Indran tror jag vinner denna rundan. Eller... Ja, jag tror på Indran. Kommentera vem ni tror som är svettig. Nu ska vi köra. Nu kör vi Indran mot Stolko. Uff, Indran tar... Oh, det var konstiga 90s Stolko alltså. Indran kör. Jag visste att han är svettig. Han är så svettig, Indran. Det är därför jag tror på han. För han är riktigt svett. Kolla YouTube. Har ni sett någon svettigare? Han är skitsvettig. Åh, jävlar. Åh, han dansar loser på dig! Stolko, du blir loser dansar! Uff, nu får ni vara tysta, ni som inte spelar, hallå. Nu får ni vara tysta, okej? Okay? Blockis och Kreitz, oh, Blockis var jättesvettig! Ja, Blockis! Det droppar svett om dig, kompis! Där har vi fan en motståndare mot Indran, alltså jävla vilka 90s han drar, hallå eller? Blockis, vem fan är du? Jag är en kille. Det är sjuka Blockis! YouTube, vad fan var det där? All right. Och Nattic är fan svett också! Grand, han är inte lika svettig. Du var också jättesvettig, Nattic. Åh, jävla svettis. Svettis! De här Infinite Nighties är fan sjuka, YouTube, alltså. Nattic är fan en... Ja, fan, alltså. Kevin, shit, ja. Nej, man ska upp snabbast. Nattic, vad gör du? Nattic... Nattic skit. Nattic skit i vinsten. Bra spelat, Grand. Bra jobbat, kompis. Kevin, jag skrev i... Oj, Darkness. Darkness, du är lika dålig som mig på 90s. Åh, jävlar. Och Amazing Rose är fan svett alltså. YouTube, känner ni att det luktar svett alltså? Nej. Åh, jävlar. Ja. Det luktar svett. Där ja, Darkness. Det var inte mycket där och han kör originaldansen och vinner. Darkness, bra spelat. Du kan lämna matchen. Kom igen. Vad gör du? Oh, Alvis är svett. Jag visste att hon är svettig. Hon är tjuv och hon är svettig.
Nej fan, Anonymous är i kapp Alvis, jag är, nej han tar antal ledningen. YouTube, tror vi på Alvis? Vi måste ju ha en tjej som går vidare, men nej. Oj, oj, oj. Ah, han vågar inte dansa. Oj, det där var konstiga 90s Jexy. Jexy, det är inga 90s kompis. Vad gör du kompis? Åh, oh, det är ändå rätt jämnt alltså. Kadde, kom igen. Jexy, kom igen. Åh, oh, Kadde uppe. Han vågar inte dansa. Millen kommer nog ta det här tror jag. Hampus. Hampus, fokus nu Hampus. Fokus Hampus. Millen, han är fan duktig också alltså. Kom igen Millen. Åh. Oh. Åh, oh, Hampus. Du var för långt ifrån här. Åh, oh, han klappar händerna åt dig, Hampus. All right, semifinal. Vi har Kadde och Blockis. Jag tror Blockis vinner. Fast Kadde hänger på bra med, alltså. Han är supersvettig, Blockis. YouTube. Har ni tittat så här långt? Vill ni att jag gör en video? En, oh, Blockis är vidare till final på runda två. Vill ni att vi kör mer videos med 90-tävlingar med er och kanske en bygga 90-tävling bara med svenska Fortnite-proffs? Kommentera det under, för jag känner de flesta. Okej, okay, nu är det Millen och Natik. Natik tog det nästan, men Millen är fan duktig alltså. Hey! Det var bara Fanica K-set där. Natik, bra jobbat, du var duktig som fan. Indran är duktig, han är riktigt svettig. YouTube, vem tror du vinner? Kör Indran! Jag är rädd, okej? Okay? Uff, Indran är fan duktig alltså. Shit, vad fort det går. Det är sjukt. Anonymous hänger på bra med, kläpt alltså. Amazing Rose faller efter lite. Indran är svinduktig. Oh, Indran uppe. Indran är vidare till final. Anonymous och Amazing Rose, ni kan lämna matchen. Indran, Millen och Blockis, ni är de som ska köra finalen för att komma till högsta finalen. Ajt, finalen, runda två, ni kan gå in nu. Passa på att ni går in i mitten, den tredje. Du ska gå in i mitten, Indran. King. All right, YouTube, kommentera vem ni tror på. Det här kommer bli svettigt, alltså, jävlar. Alla tre är svettiga. Jag tror på att Indran eller Blockis kommer knipa den, alltså. Blockis, kanske. Oh, se nu hur jämnt det är. Alla är exakt likadant. Millen, ja, det där gjorde att du tappar matchen, Millen. Man får inte göra ett misstag, alltså. Indran uppe. Blockis är precis efter. Indran är så fucking svettig. Det bara luktar. Åh, vad nära! Blockis! Nej, va? Blockis? Vem var det som vann? Jag. Vem var det som vann? Jag såg inte. Var det Blockis? Klickar du inte snabbt nog, Indran? Jag trodde du vann. Det där var fan millisekunden, alltså. Jävlar! Blockis, grattis. Du är vidare till final. Jag flyttar upp. Jag flyttar upp dig till finalrummet. All right, YouTube. Runda tre med icke-subs. En kommer gå vidare till finalen. All right. Ni kan gå in nu. Ni två som är först. Det är jävla mycket att bygga, alltså. Det är väldigt mycket att bygga. Novalski är uppe nu. Han måste ta sig ut. Och Novalski tar hem första. Han hoppar vidare till semifinalen. Crank. Hannes är svettig. Det luktar svett om det, Hannes. Hey, Hamp tar ledningen alltså. Svettet gjorde så du stannade till. Hamp, ey, du är ju också svettig, Hamp ju. Skojar du eller? Super. Oj, oj, oj. Nu tog Hannes ledningen. Man får inte göra bort sig. Gör man bort sig förlorar man. Åh, det är så nära. Aj, han fastnade, Hannes. Andra semifinalplatsen på runda tre. Fan vad svettig alla ni är. Somali Power kör på PlayStation med. Nej, han fastnade. Man får inte fastna. Det är kört om man fastnar. Anonymous är duktig. Vem är du, Anonymous, som vinner nu? Jag vet inte ens vem du är. Nu får du skynda dig, annars förlorar du. Åh, du var nära att förlora för att du inte klickade. Åh, nej, man får inte göra bort sig där du tappar för mycket plats. Diesel är också asvettig ju. Du är också supersvettig, Diesel. Jävlar! Han var skitsnabb. Jag skojar du, eller? Helvete, här har vi en contender för att komma till final. Det ser vi direkt. Ah, snyggt. Han dansar på han. Uff, Abse är svettig också alltså. Pro Arti tappar, Abse kör Infinite 90s. Det luktar svett om han. Det luktar svett om han. Han kör på hårt.
Han är snart uppe, RT kommer efter. Dock inte nervös, nej det är den. Nice där Abse. Han, han gick en promenad in. Han springer hela tiden ju. Han hoppar inte ens för fan. Gargantua, det är jävla svettis. Nice. Gargantua, sista till semifinal. Uff, Hamp är svettig. Abse är svettig med alltså. Infinite Nighties går ju snabbare att bygga alltså. Och Abbe, eller Hamp är smart att han bygger ut i kanten. För han vet att han kommer rätt upp då alltså. Shit, han hoppar inte heller alltså. Jävla svettis här alltså. Går det snabbare? Går det inte snabbare att hoppa eller? Nice. Abse är vidare till final i del 3. Och Anonymous är i kapp. Man får inte göra bort sig alltså. Då är det kört. Oh, det kommer bli så jäkla tajt. Oh! Diesel går vidare till finalen. King! Då kör vi. Del 3 final innan den huvudfinalen. Lycka till. Hamp. Diesel. Gargantua. Åh oh, jävlar, nu kommer vi göra så här så att vi ser. Oh, Diesel, nu har han in momentum med Diesel alltså. Och det kommer bli så tight YouTube. Och vem, oh, det är så jäkla tight. Nej. Vem var det som vann? Hamp. Diesel, du glömde klicka. Diesel, du byggde för högt upp. All right, Hamp är vidare till final. Vi hoppar över till finalen mellan de tre finalisterna. YouTube, nu kör vi finalen. Vi har Hamp 06, vi har Blockis och vi har Keppi. Alla tre är supersnabba. Alla är supersnabba på att bygga 90s. Vem är det som inte är inne? Alla är här. Jag är loading. Jag är loading screen. Ja. Alltså jag dör. Det här blir väldigt spännande. Väldigt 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 spännande. Har ni tittat så här långt så vill jag att ni kommenterar rumpa. Och vill ni se en sån här video fast bara med tjejer, en tjejtävling med 90s eller en tävling med bara svenska proffs, kommentera det under och tumma upp videon. Glöm inte det. Och den personen som vinner den här tävlingen. Den som vinner den här tävlingen ska ni kommentera också när vi kör. Grabbar, är ni redo? Nej. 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 Är ni inte redo? Nej. Vem tror ni vinner? Innan vi drar igång nu. Inte jag. YouTube, kommentera under vem ni tror vinner. Skriv hum vinner. Så att Hamp 06 vinner, Blockis vinner eller Keppi vinner, all right? Kommentera det, hallå ja. Jag har en rolig grej, jag har skaffat min stream. Hallå allesammans. Glöm inte att tumma upp videon. Nu kör vi grabbar. Okej, okay. Nu kör vi. Blockis, Keppi och Hamp, final. Jag fick inte gå in i mig. Du får det nu. Så, ja, nu är det finalen. Grabbar, vem tror ni vinner? Inte jag. YouTube. Om ni inte har prenumererat på min kanal redan nu så gör ni det nu, förstår ni? Annars så kommer jag hem till er och ta er till lördagsgodis. Okej, grabbar, finalen. YouTube, nu kör vi. 3, 2, 1, kör! Ja, nu. Oh, det kommer vara så jämnt tror jag. Blockis är duktig. Den som gör minst misstag vinner. Och jävla, Blockis leder. Keppi och Hampe precis efter. Det är asnära YouTube. Vem tror ni vinner? Jag tror på Blockis om han inte gör fel nu. Oh! Blockis. Blockis etta. Keppi tvåa. Hamp trea. Kommentera Blockis är kung chat YouTube. Som sagt, har ni tittat så här långt och ni vill ha fler sån här 90s-tävlingar-videos med svenska Fortnite-proffs, bara med tjejer eller något annat, kommentera under och tumma upp videon. Jag vill ha 5000 tummar upp alltså. Det var skitroligt, shit vad duktiga ni är grabbar alltså. Bra spelat som fan alltså. Kommentera, gilla, prenumerera och allt det där. Blockis, vill du säga något till YouTube? Hejsan. Hejsan. jag skakar som en vatten.